Hej internet. Eller god morgon internet. Det här är en sak idag special och det blåser någonting fruktansvärt här så att jag vet inte hur bra det här blir, men jag tar chansen för att jag har 20 minuter över. Så här, ofta när jag postar någonting optimistiskt om techbolagen, till exempel från den här veckan som jag har tillbringat här med Facebook, så möts jag av en storm av kritik. Rent misstänkliggörande, men också ganska många som pekar på till exempel Sam Harris samtal med George McNamee, eller i förlängningen Kara Swishers samtal med nämnde man, eller vad Tristan Harris säger som någon slags visselblåsare från insidan och sådär. Och jag tror inte att de har, vad ska man säga, jag tror inte att de har fel, eller jag tror inte att de menar illa. Så här, till att börja med, jag är inte köpt av Facebook. Jag får ingen ersättning för dem. Jag skickar inga fakturor. Jag har inga speciella perks. Utan jag har bara med min tid sedan 1993 i bagaget någon slags position här där de väljer att prata mer med mig. Vilket gör att jag får kanske lite mer insyn än vad många andra får. För det är jag djupt tacksam och kan stundtals känna mig privilegierad, men det är inte så att det är en del av min försörjning, bara så att det liksom är helt solklart. Lika viktigt tror jag det är att försöka berätta att jag tror inte att de är ofelbara, oavsett om vi pratar om Facebook eller Google eller Twitter eller Amazon eller Apple, så tror jag inte att det saknas brister. Och de som följer mig ser också att jag ibland uppmärksammar de bristerna. Jag har till exempel varit fruktansvärt arg på Apple vid ett tillfälle när jag reste runt i norra Afrika, Tunisien, Egypten och arbetade med många av aktivisterna runt den arabiska våren. Och det visade sig att Apple hade en bugg i sitt system som gjorde att den som valde och hårdgranska min telefon kunde hitta exakt var jag hade varit någonstans. Trots att jag väldigt medvetet vid specifika tillfällen hade gått in och stängt av location. Men det var en bugg. Och så är det. Alltså, jag tror vi måste vara klara över att både ur ett tekniskt perspektiv och ur ett större affärsutvecklingsperspektiv, organisatoriskt perspektiv, demokratiskt perspektiv, så är vi väldigt tidigt inne i den här processen och det är klart att misstag kommer att ske, men då måste vi betrakta de misstagen och de händelserna som det de är. Och vi ska naturligtvis hålla företag, organisationer och individer accountable. De ska stå till svars för det de har gjort och de ska förklara varför det blev så fel som det blev. Men att det aldrig skulle bli fel, det ser jag som fullständigt otänkbart. Men då är vi inne kanske på den första punkten när den här debatten gärna tippar över lite grann. Och det är, ja, men låt mig säga så här, det finns tre sorters kritik mot techföretagen. Den första sorten, den är helt enkelt oinsatt. Den beror på att man inte vet tillräckligt mycket och jag kan köpa det att den vanliga Facebook-konsumenten som förvisso verkar vara happy-go-lucky och använda plattformen och vara jättenöjd med det man får tillbaka av den. Och likadant med ännu mer intrusive plattformar egentligen som Google. Man använder dem, man tycker att dealen är okej. Man har någon slags idé om att det här är en transaktion där jag byter information om mig som person för att någon ska kunna sälja annonser mot mig mot att jag får en fantastisk gratis service. Den relationen funkar fram tills någon sätter sökarljuset på och säger att här är det någonting som är trasigt och då exploderar den oinsatte. Jag förstår det. Sen är det ganska tydligt om man tittar på statistiken att den oinsatte ganska ofta ändå väljer att stanna kvar på plattformen. Man rasar lite grann men man ser ändå nyttan som man stannar kvar. Den andra sortens kritik är nog den som jag har absolut svårast för. Inte nog, det är den som jag har absolut svårast för. Det är den som jag nästan uppfattar som lite illvillig. För den kommer ifrån en specifik och annan agenda. Ta Peter Wolodarski till exempel. Eller i Peter Wolodarskis fall så är det ganska enkelt ändå att förstå varför han är så jävla korkad som han är i sin kritik. Det är för att
hela hans plattform, hans position som journalisten, gatekeepern, den som tjänar pengar på folks uppmärksamhet och så vidare, att den ifrågasätts av de här plattformarna. Så att jag kan förstå varför den kritiken kommer. Men den är så jävla oärlig och så oschysst. En annan del av den illvilliga kritiken kommer ju från folk som Anette Novak till exempel, generaldirektör för Medieakademin numera, som sätter sig på någon slags hög häst och tycker att jag har redan sagt för mycket, jag lämnar det där. Det finns någonting väldigt, väldigt osmakligt och obra i den här illvilliga, agendadrivna kritiken. Jag skulle kunna nämna många fler, och Karin Pettersson, du vet att jag älskar dig på många sätt. Jag hoppas vi får tillfälle att sitta ner och ha ett snack en vacker dag. Men sen du tog på dig lobbyisthatten för Schibsted, så är det ju någonting som har kantrat och det behöver vi prata om. Anyway, den tredje sortens kritik, det är ju den som jag då ofta får konfrontera. Det är den som kommer ifrån folk som Tristan Harris och Arianna Huffington, Renee, Tristan Harris, alltså de här, Kara Swisher definitivt, de här människorna som är väldigt djupt insatta i de här frågorna och har arbetat med dem länge, men som idag av någon anledning väljer att vända sig mot plattformarna. De har varit en del av att bygga upp de här och använder det lite grann som en fond då, för att säga att nu känner jag att jag måste ta mitt ansvar och försöka rätta till allt det här jag har gjort fel. Vi får se om jag lyckas återkomma till varför jag tycker det är besvärligt, men jag måste bara ta det större perspektivet då på vad det är för resa vi ser hända här. Och vi kan faktiskt backa hela vägen tillbaka till Gutenberg där någonstans runt mitten på 1400-talet, 1465, när den första tryckpressen kom på plats. Och jag ska läsa ett stycke från Wikipedia. Man säger så här: "The Catholic Church quickly realized the potential of the printing press as a challenge to its influence. Censorship was introduced into the print shop in 1487 when Pope Innocent VIII required that church authorities approve all books before publication." Jag tror inte det är svårt att se parallellerna som händer idag. Alltså, det finns en existerande maktposition som äger informationsflödena, som äger tolkningsföreträdet, som känner sig hotad av att det kommer ett nytt sätt att distribuera och sprida information på, där fler får en röst än de färre som hade det innan. Och från det att den katolska kyrkan 1487 alltså satte sina censurlagar på plats, så har vi levt i en situation egentligen där vi hela tiden har brottats mot informationsfriheten och i svenska termer yttrandefriheten. Och det här är ingenting som liksom följer en linjär kurva från då till nu. Men det finns ju vissa nedslag vi kan göra. Till exempel 1964 när Lyndon B. Johnson tillät den här tv-reklamen att gå ut. Den som vi känner som Daisy Girl. Den här flickan som drar kronbladen av en, vad är Daisy? Nejlika måste det vara. Anyway, hon drar kronbladen av den här och räknar ner, och när hon kommer till noll så får man se en kärnvapenexplosion istället. Det här räknas som i den politiska reklamen, så räknas det som en vattendelare egentligen, eller en milstolpe. För det var där man insåg att den här oerhörda kraften av tv-mediet som politisk påverkare måste vi försöka kontrollera och styra. Och från den tiden och framåt så har man haft en oversight. Man har haft vissa bestämda regler och tydliga riktlinjer med bötesbelopp och allting för vad som gäller om du inte följer det som vi har kommit överens om ska gälla för politisk reklam i broadcastmedia. Och det här kan vi se linjer hela vägen till de pressetiska reglerna i Sverige. Vi kan se linjer till hur utgivare fattar beslut om vilka politiska annonser man ska släppa igenom eller inte och sådär. Men det är hela tiden en kamp av medel och motmedel mellan den etablerade makten och den nya makten.
Jag kan inte för mitt liv komma ihåg vad jag hörde det nyss, men det var någon som sa ungefär så här att när vi ska försöka balansera fake news och misinformation i de här nya digitala kanalerna så måste vi vara väldigt, väldigt försiktiga med hur vi räknar in och värdesätter historiken. För att den som är en ung, ny sanningsägare idag kan vara den som vi om 10 år betraktar som den etablerade rösten. Att vi behöver en oerhört stor ödmjukhet och därmed också en oerhört stor, ska man säga, spännvidd och vi behöver ge det lite slack. Och det är det som stör mig då i den här diskursen, framförallt då runt om det här gänget liksom som idag står upp och försöker antingen illvilligt eller insatt med en egen agenda förklara att det som händer är fel. Och det finns så mycket saker som har blivit etablerade sanningar i det här. Till exempel idén om filterbubblan. Där vi vet att idag finns forskning som säger att filterbubblan, precis som många av oss har hävdat, filterbubblan var ett större problem förr. För att när du bara hade din lokaltidning och dina få tv-kanaler att följa så var det någon som hade gjort det här bubblanurvalet för dig. Och om vi utbildar den moderna internetanvändaren till att förstå möjligheterna så är det bara ett klick bort och så är du ute ur din filterbubbla. Och det är ett av skälen till att jag bland annat har satt mig ner här nu på San Francisco Airport och med lite tid till förfogande lyssnat igenom Sam Harris intervju med Roger McNamee för 4:e gången. Och jag har lyssnat igenom Kara Swishers intervju med Roger McNamara för 2:a gången. För att jag har den möjligheten att ta mig ur det som då ni, många av er kritiker där ute, skulle betrakta som min filterbubbla. Och Det som jag tycker att vi behöver börja inse i det här, det är att det finns ingenting självklart i att den agenda som Roger McNamee driver är att den kommer från en bättre plats än den agenda som Mark Zuckerberg eller Sheryl Sandberg driver. Om ni går in igen och lyssnar på de här intervjuerna, antingen med Kara Swisher eller med Sam Harris, så tror jag ni kommer att se att det finns en ganska stark underton här av att veta bättre ifrån Roger McNamee till exempel, att veta bättre, att ha sett ljuset, att ha insett någonting som ingen annan har insett, av att känna sig lite förrådd kanske av att man slutade lyssna på honom, av att inte uppskatta och förstå värdet av saker som anonymitet och allas röster, utan att någonstans ha en idé om att det är helt solklart att en gång för alla så finns det någon som vet bättre. Och det här blir så, alltså det är så många märkliga situationer. I ena änden så kritiserar man Mark Zuckerberg för att han är så ung. Och sen i nästa andetag så ställer man sitt hopp till kongressen där det nu har valts in x antal kongressledamöter som är under 40 och som man då hävdar förstår den här tekniken bättre. Jag menar, bestämmer lite grann, är ungdom och att vara född in i teknikens tidevarv, är det en fördel eller en nackdel? Hur ska ni ha det egentligen? Jag tror egentligen att allting kommer till någon slags pudelns kärna på slutet, framförallt i den intervjun som Roger McNamee gör med Sam Harris, där han slår fast att jag behöver sälja min bok, min Facebook-kritiska bok, och den bästa plattformen för att sälja den boken, det är Facebooks annonsplattform. Alltså någonstans där, om inte förr, så borde ju hela förtroendet för allting annat han har sagt börja gå sönder. Och jag vet inte. Jag tycker bara det här är ett märkligt tidevarv vi lever i. Där vi å ena sidan har de här fantastiska möjligheterna. Jag menar, försök att kritisera Dagens Nyheter på Peter Wolodarskis plattform. Försök att få in en
en debattartikel som är kritisk mot DN, mot Dagens Nyheter i DN, jämfört med hur högröstad och levande och aktiv den kritiska debatten mot Facebook är på Facebook. Redan där någonstans så borde vi, tycker jag, kunna se svaret på vad som är det bättre alternativet. Jag tittar lite grann i mina anteckningar här och jag har missat massor med saker. Men jag väljer att hålla här. Och bara säga så här till er att jag är inte köpt av Facebook. Jag tror inte att de är ofelbara. Jag har koll på vad kritikerna försöker hävda. Och även om det otvetydigt är så att Roger McNamee till exempel har en väldigt god insyn i de här sakerna, så behöver det inte betyda att han har rätt. För att Sheryl Sandberg och Mark Zuckerberg har också väldigt god insyn i de här sakerna och de ser det på ett annat sätt. För min del så landar allting slutligen i om vi ska bestämma oss för att ta de här möjligheterna som har ställts till vårt förfogande och bestämma oss för att göra gott av dem. Bestämma oss för att försöka använda dem för att ta fasta på det som är det goda i människan och driva oss framåt. Eller om vi ska kapitulera. Det kan inte vara det bättre alternativet. Nästan 17 minuter. En sak idag special. Det är det här som händer när man får tid att tänka efter. Jag hoppas verkligen att du också tar dig tid att tänka efter. Och att du kommenterar och tycker tillbaka. Att vi kan hålla den här frågan levande. För att personligen så tror jag att det sämsta vi kan göra, det är att kväsa de här plattformarna allt för hårt. Och riktigt, riktigt så här nerkokat till en enda fråga. När det handlar om reglering av de här plattformarna så landar du i, vill vi att Mark Zuckerberg ska ha det slutliga ansvaret för Facebook eller vill vi att Donald Trump ska ha det? Tål att tänkas på.